Hur i hela friden ska man ha tid att träna sin hund när livet hela tiden kommer emellan? Den där tiden för hunden, den finns liksom aldrig. Men här kommer lösningen. Det enklaste sättet, på promenaden. Häng med när jag och Arma gör en helt vanlig promenad till ett träningspass. Många av er kämpar med koppelträningen, att få hunden gå fint i koppel. Men om du tänker lite mer följsamhet, att hunden ska tycka om och följa dig, det ska vara roligt att hålla koll på dig och det ska vara spännande att se vad du gör, då blir det mycket enklare. Här ser ni en övning i följsamhet som blir mer som en lek och Arma fattar precis. Ett annat tips att få hunden gå fint i koppel kan vara att låta den göra av med lite överskottsenergi innan ni går ut på promenaden. Det här kan du göra till exempel genom att hunden får springa av sig i trädgården eller kasta ut lite godis och mat i gräsmattan som hunden får nosa upp. Det här kan göra promenaden lite lugnare. Men nu tillbaka till våran promenad. Här har vi hittat en stubbe med ett hål i. Perfekt för lite balansträning. Balansträning är inte bara en otroligt nyttig övning för hunden rent fysiskt. Det är också en väldigt bra träning för att här får ni verkligen kommunicera med varandra. Du måste läsa av hunden. Vad klarar den av? Du måste vägleda hunden. Här försöker jag få Arma att sitta som en kanin. Men det var lite för svårt med det där stora hålet i stubben. Så vi går vidare. Nästa övning är kontakt. Här är Arma på en relativt ny plats och hon vill gärna nosa i gräset och det får hon gärna göra. Men så fort hon tittar upp på mig så belönar jag henne. På så sätt lär hon sig att det är inte så dumt att hålla koll på matten då. Se vad hon gör. Är det okej att jag är här borta och nosar eller ska jag bara springa fram till matte för att få en godis? Sen har vi det här med inkallning. Det är något jag tycker man ska träna på varje promenad. För ju fler lyckade inkallningar du har, alltså att hunden kommer när du ropar, desto större chans har du att lyckas när det verkligen gäller. Och när du tränar med hunden i koppel på olika platser och i olika situationer så stärker du upp inkallningen på ett bra sätt. Sen måste vi också passa på att lukta på blommorna, för det är ju vår. Och kela och gosa, för det är jätteviktigt. Det är avstressande, det är mysigt, det stärker i relation. Ja, helt enkelt bra för både dig och hunden. Sen har vi det här med olika typer av lydnadsövningar. Det finns en mängd olika lydnadsövningar du kan välja mellan. Och bara genom att göra dem på en ny plats gör övningen svårare för hunden. Kan din hund ligga kvar hemma i köket så är inte det alls samma sak som att hunden kan ligga kvar ute på promenaden på en ny plats. Så här väljer jag övningen ligg kvar med Arma och jag gör den svårare genom att 1. Det är på en ny plats. 2. Jag lägger på olika typer av störningar. Och 3. Jag drar lite grann i kopplet så att hon måste ligga med tyngd. Här försöker jag också gå fram och ge henne ett kommando att sitta som en kanin. Men jag stod lite långt bort så jag får gå lite närmre för att vi ska lyckas. En annan övning man kan göra på promenaden är stanna. Du ber hunden att stanna tills du kommer fram till den. Det är en väldigt behändig övning och kan vara väldigt bra att ha. Här ser vi också hur jag gör en annan variant av ligg kvar, nämligen stå kvar. Det är lite svårare för Arma. Jag går runt henne som en störning och hoppsan! Jag tränade för länge. Jag skulle belönat henne tidigare innan hon hann att göra fel. Jag börjar om lite grann och belönar henne när hon har stått kvar. När vi kommer hem springer vi av oss lite mer i trädgården för det är ju så himla härligt väder. Gillar du den här typen av filmer så ge den en tummen upp och prenumerera på vår kanal så att du inte missar nästa. Ha det så bra!